Du kan använda vilken bild som helst i din e-postsignatur, men du kan också använda den jag skickade. Välj ladda ner och lägg märke till vilken mapp. Oftast är det nedladdningar. Gå sedan till inställningar och e-post. Sök upp e-postsignatur som finns under e-post och layout. Tryck på ikonen för bild. Sök upp den bild du vill använda i signaturen och lägg in den i rutan. Därefter kan du skriva in den information du vill ha som signatur i alla dina mejl. Spara och gå tillbaka till e-postrutan. Välj nytt. Och nu ser du att signaturen finns med i alla mejl du kommer att skapa.